Jag måste gå ut och hitta min nyckel. Jag tappade. Jag hittade inte min skåpnyckel. Den är här någonstans. Men vars? Jag sprang sista vägen för jag var jättesnödig. Så den kan jag vara här. Nej, jag hittar den inte. Nu går jag hem. Jag ska söka tills jag hittar den. Less. Och jag har inga... Jag har bara kort ärmat. Och kallt. Boris och väntar på mig. Kiss my ass. Kolla vad söt han innan ligger där på soffan. Du har seriösa problem. Nu är jag ute igen och har gått en bit och har fortfarande inte hittat min nyckel. Jag ser någonting svart där borta. Ska se om det är min nyckel. Nej. Ska fortsätta gå till där jag tappade min mobil. Som jag faktiskt tappade. Och det var lite krumpigt. Så den kanske är där. Det är ganska stor chans att den finns där. Faktiskt. Tror jag. Alltså jag är måttligt less nu. För jag hittar den inte. Och den är bara... Jag var inte där, det var så jag tappade min mobil. Och nu är jag nästan på väg ända upp till skolan. Jag ska kolla om den är där. Det är så tråkigt. Jag fryser. Det är kallt.